Väder på TV. Vilket väder är det? Det är minusgrader. Det är kallt. Det är molnigt. Molnen kan ni se här, det vita. Vilket väder är det? Det är molnigt och kallt. Vilken dag är det? Det är onsdag. Hur mycket är klockan? Klockan är 7. Klockan är 7. Vilket väder är det? Det är plusgrader, men det är ändå kallt. 1 plusgrad, 2 plusgrader, 3 plusgrader är ändå kallt. Det är soligt, kan vi se här. Och det är blåsigt. Det står på skylten här, blåsigt. Och här betyder att det blåser. Vilket väder är det? Det är soligt och blåsigt. Vilken dag är det? Onsdag. Hur mycket är klockan? Klockan är 13. Klockan är 1. Vilket väder är det? Det är plusgrader. Men det är kallt. Det snöar. Vilket väder är det? Det snöar och är kallt. Vilken dag är det? Det är onsdag. Hur mycket är klockan? Klockan är 13.00. Så klockan är 1. Vilket väder är det? Det är plusgrader. Det är varmt. Det är soligt. Solen skiner. Vilket väder är det? Det är soligt och varmt. Vilken dag är det? Det är onsdag. Hur mycket är klockan? 14.00. Så klockan är 2. Vilket väder är det idag? Titta ut genom ditt fönster och tänk, vad är det för väder idag? Hej då!